Mattias från Proffsmagasinet här. I den här videon tänkte jag prata om märket Evolution och varför det är så unikt och bra. Evolution är ett märke som kommer från England. Det är till för att kapa och såga. De här maskinerna klarar att såga i de flesta materialen. Allt från trä till aluminium, till stål, till plast. Och det som gör det lite unikt, varför de klarar av det, det är framförallt deras klinga, väldigt speciellt utformad. Den här klingan rekommenderar jag inte att ni ska sätta in någon annan kopiersåg än Evolutions egna. Och det beror på att Evolution-maskinerna har en starkare växellåda, den är starkare uppbyggd. Vilket gör att de klarar av de lite tyngre material. Men jag tänker att vi dyker ner i en demonstration. Vi visar upp att det faktiskt går att kapa i alla de här materialen. Så att vi börjar köra en vanlig träregel. Inga konstigheter alls. Som ni såg där så var det här inga konstigheter. Om vi istället kör lite trä med spik i, så ska ni se att det funkar lika bra. Så där sätter vi fast regeln. Och sen ser ni. Inga konstigheter. Nästa grej som jag tänkte kapa i, det är ett vanligt plaströr. Inga konstigheter. Nästa kapning här blir en vanlig aluminiumlist. Och det är heller inga problem just på grund av klingan. Så vi kör. Och den sista kapningen i den här demonstrationen, det är ett vanligt ett plattjärn, 10 mm stål. Så vi kör! Ja, som sagt, du kan köra de flesta materialen. Evolution, fantastiska produkter. Jag rekommenderar dig att spana in allting på vår hemsida. Om ni gillar den här videon får ni gärna ge tummen upp. Ni får jättegärna även kommentera vad ni skulle vilja se ytterligare videos på från mig och mina kollegor. Samt glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och slå på notiserna så att ni ser när vi har lagt upp en ny video.